Jag hittade CrossFit för 13 år sedan när jag sökte efter en träningsform som kunde likna det jag höll på med när jag spelade hockey. Dels gemenskapen där alla känner alla, man ger varandra high five efter workouts, man är helt slut, man tränar tillsammans. Det är en väldigt stor del för mig som jag tycker är kul. Sen all fysisk träning, hockey är en tuff sport, CrossFit är en tuff träningsform. Du tar ut dig och du pressar dig. Man mår bra fast dåligt på samma gång. Och särskilt när det har gått en liten stund så mår man ju riktigt gött faktiskt. Och den känslan vill jag få med mig så länge jag kan faktiskt. Jag har fått fina vänner faktiskt för livet. Gemenskapen är något utöver det vanliga faktiskt på Ibex, det måste jag säga. Sen har jag ju en idé om att få vara starkare än min son under en längre tid. Om det blir ett år eller två till, får vi se. Min pappa, han har kört CrossFit väldigt länge. Så han fick mig att bli intresserad av CrossFit för att han pratade om det hemma och så. Ja, alltså det är så här mycket variation och alltså det är alltid olika. Och man kan aldrig tröttna typ. Jag hade länge tänkt att jag skulle börja komma igång med min träning. Jag var inte aktiv tidigare. Jag var snarare passiv. Det här sättet att träna som är med CrossFit tycker jag, det handlar om att vara i en grupp där vi tränar tillsammans. Vi hjälper varandra att utvecklas och stärkas i vår träning. Vi har också bra coachning och bra coacher som hjälper oss i vår utveckling. Varje gång man kommer hit så är man känner sig alltid välkommen. Första gången jag kom hit, nej men det var många nya människor, men efter 10 minuter så känner man sig alltså, som man hade varit här i flera år egentligen. Det är en väldigt familjär och välkommande stämning i boxen. Det är ju en av anledningarna till att jag håller på med CrossFit också, just det är vuxenfritidsgården som det är. När man har jobbat en hel dag så kommer man hit på eftermiddagarna och man börjar med att värma upp och det är mer lika mycket det sociala. Man hör med boxkompisarna vad som händer i deras liv. CrossFit är verkligen för alla nivåer. Här på Ibex så har vi allt ifrån 2,5 år upp till 78. Jag och min pappa och min dotter tränar tillsammans. Min pappa är 74 år i år. Min dotter är 11 år. Det är kul på ett sätt som gör att det ändå blir jobbigt men ändå på ett roligt sätt. Ja, jag har ju alltid tränat på morgonen. Jag har aldrig kört ett enda pass som inte är på morgonen. Och vi är ett ganska sammansvetsat gäng som har kört från starten. Några talanger har kommit och gått under åren som du brukar säga, men kärnan består. Det är ett gäng goa, glada killar och tjejer som har tränat ihop i många, många år. Människorna runt omkring har ju varit en stor anledning till att man är här vid den tiden. Vi är en stor Ibex-familj, det låter halvklyschigt, men det är hela vår grundidé. Att alla ska vara välkomna. Vi tävlar och tränar tillsammans, vi svettas och har kul tillsammans.